Jag sitter faktiskt och tittar på screen. Ja, okej, okay, men då vet vi det. Nej. Nice. Jag kan bara vara ärlig. Det studsar bara stället, men jag ska gå tidigt imorgon. Jo, jag kan inte riktigt klandra dig på den punkten. Ja, det var bra. Den andra sidan är det ju rätt bra med. Nej, lugnt, men den andra sidan är det rätt bra med. Jag kan komma in och köra på mer, för jag hör att vi behöver faktiskt en skåning i kroppen också. Då sänker vi stolen lite. Klar. Oj, yes. Det kommer någonting med dina grejer, Vision. Puffin? Ja. Eller för sig, kör all uppstart först helt enkelt. Så kan vi ta motmedelskapseln efter det. Pitot-värme på. Oj. Det är något stort som åker förbi. Oj, jämnar i havet. Vi skickar Boeing-plan mot fienden nu. Jaha, jag ser det. Jag konstaterade precis att man kan inte vara i chatten och ha ljud och samtidigt hos Twitch. Nej, det blir lite rundgång där. Du är välkommen att hoppa in och späcka istället om du vill. Ja, det är lugnt. Jag kan sitta och kolla på Twitchen istället. Jag måste på mig VR-glasögonen för det annars. Gör så. Så. Så, jag börjar komma. Är du klar för att taxa? Jag är inte riktigt klar än, men jag håller på att jobba på det. Det är lugnt. Bara att du säger till när du börjar känna dig redo så. Mm. Bara fundera på om det är någonting jag har glömt. Motorn är på. Motorn är på. Du har stoppat in kassetten. Jajamensan. Du har slagit in 90-99. Jajamensan. B5 i målpunkt. B5 i målpunkt har jag inte gjort den. Det kan vi fixa. Det var bra där. Dragit på syrgas. Japp, den är på. Katapultstol. Nu är den på också. Yes, då finns här. Det en sak till. Du vet vart panelen med dina antikollisionsljus och det finns? Ja, det gör det, för de är på. Ja, längst ner där helt enkelt. Två snäpp ovanför dem så ser du en panel där det finns en massa bokstäver. 0 till E och F till K. Vänta lite, jag ska bara snätta. Nu ska vi se här. 9 och B5 sa du, eller hur? Ja. Copy that. Och så går vi tillbaks till aktpass och ut. Tror jag att det är. Antikollisionsljus, ja. De har vi här nere. Ovanför dem, två snäpp ovanför dem, så ser du att det finns två vred som består av 0 till E och F till K. Yes. Börja med att ställa in dem på Adam Kalle. Då ska vi se här. Det säger åt kapseln att den ska värma upp. Det måste den göra innan. Mm. Inställt. Yes, är du klar för att taxa? Jag tror det. Vi kan i och för sig ge lite tid till med tanke på att F4-orna behöver komma iväg också. Nu ska vi se. KVHKASL säger den här någonting fel. Det är någonting gul, men det kanske är kapsel. Det betyder att är det nog att kapseln är uppvärmning, va? Ja, det är en gul lampa. Ja, just det. När den samma panel kommer också lysa upp när kapseln stör ut någonting, bara kanske tilläggas så. Ja, okej. Okay. Yes. Jag ska bara göra en liten korrigering på min track IR. Jag tror att den har blivit lite överkänslig där. Eller dagar. Så.
Sprängt den. Nu känns den betydligt bättre. Så. Men ska vi taxa då? Japp, det borde funka. Då sätter vi igång. Broms bort. Och taxning svart. I skillnad från F-16-planen behöver vi inte mer ljus för att se vart vi ska någonstans. Ja, just det. Jag glömde för någonting. Hä? Men det spelar ingen roll. Vad hade du glömt? Jag sa aldrig åt dem att ta bort ground power. Ah, jag brukar aldrig besvära mig att använda ground power. Men jag startar alltid upp generatorn liksom det första jag gör. Det är bara undantagsfall jag använder ground power. Om jag till exempel vet att jag kommer stå på marken väldigt länge. Eller om jag behöver snacka med tornet innan startup. Då använder jag ground power. Men annars så bryr mig jag inte om det. Okej. Så länge motorn är igång så. Ja, då genererar du egen kraft så att det är... Precis, så det blir lite dubblett där. Ja, precis. Puffin taxar bakom dig, jag får shooter allting. Yes. Okay, jag ser inte möllorna ute på era. De kanske inte är ute på tredje persons F2-vy än. Vilket då? Vindmöllorna. Den lilla propellern som sticker ut på sidan. Den är ute för mig i alla fall. Ja. Har de fått textur nu då? Ja, det kommer hotfixen. Samma hotfix som fixade era AMRAMs. Det roliga är att den där saken är ju egentligen gjord för att ge nödkraft i en nödsituation, eller hur? Ja. Trots det så fick inte jag den nödkraften när jag fick bränsletorsk för några uppdrag sen. Grejen är att... Ja, i och för sig, då skulle den väl i och för sig ha funkat, men det gjorde den ju inte. Den var ju felkopplad. Ja, vi får se om det blir nödvändigt idag i alla fall. Men ja, då tappade jag i alla fall all kraft. F4-orna är iväg i alla fall, så den delen av vårt flyghäcke är klart. Ska vi köra rotostart då, Puffin? Vad sa du? Rotostart. Ja. Beställ dig till höger. Kommer. Inte direkt så att du har bråttom. Nej. Vi har ingen time on target här så länge som... Just det, jag glömde ju sammanfatta briefingen, men jag hoppas att alla ni har läst den. Så, så mycket i alla fall så att... För de som inte har läst den så är det så att den här konflikten håller på att eskalera. Vi spanade under förra uppdraget ut en plats där vi trodde det fanns flygburna kärnvapen. Det gjorde det inte. Det var de goda nyheterna. Du behöver inte gasa än utan... Nej, jag ska bara ställa upp med lite raka. Jag tänkte sammanfatta briefingen medan vi ger F-16-planen lite mer tid. I alla händelser... Vi avspanade området och fick stort utslag på Geiger-mätaren. Och det visade sig vara för att det där istället fanns en massa radioaktivt material. Samtidigt så finns det också i området en testbas för ballistiska robotar. Just det här kärnvapenmaterial och ballistiska robotar är inte riktigt den där... Inte riktigt den där kombinationen vi vill ha. Så vi har deklarerat Broken Arrow. Därför att vi misstänker att det kommer vara... Att de kommer stoppa i det här materialet i sina robotar. Och skicka mot våra flygbaser. För att därmed se till att de blir kontaminerade och inte går att använda. Det är smutsig bomb, eller hur? Precis. Så... Broken Arrow är, till skillnad från vad Hollywood tror, kodnamnet för en situation som innefattar kärnvapen men som inte kommer utvecklas till kärnvapenkrig. Som till exempel då
Smutsiga bomber. I alla fall... Springfield 1-2, förbindelsepro. Springfield 1-1. Jag fattar inte. Allt är okej. Jag vill vänta några sekunder till. Jag uppfattar. Okej, okay, stå på bromsarna, Puffin. Stå på bromsen. Full gas. Full rulle. Step. I alla fall, vi Viggenplan, vi får den fina äran att anfalla säls- och radarstationen. Och det ska vi göra med Erik, sätter du Poseidon? Ligg inte rakt bakom mig, därför att då kommer du bara åka in i min jetwash. Det är dåligt för övrigt. Ja, redan faktiskt. Mm. Gå ner till militärkraft. På silent. Det fanns någon knapp för det, va? Under regelbrynet där står F-A-C-K RF-norm. Där, silent. Där, silent. Förresten, skulle vi hittat det? Japp. Ja. Får se, QFI är vår QFI-fri tillräckligt nära. Så vi behöver inte riktigt oroa oss för den saken, men den är... Ställ in QFI på 10-15. Okej. Okay. Men det är en approximation. För det är... Det bara är F10, men den hakar upp sig. 20-10... Vad sa du? 10... 10-15. 10-15. Fattat. Men fan. Jag har tappat visual på dig. Nej, där är du. Du ligger lite framför mig. Mm. Men följ bara brytpunkterna så borde allt gå bra. Mm. Jag ligger på väg mot B1 nu. 5 kilometer. Fan, yes. Alltså, gå ändå neråt hela tiden. Du kan behöva trimma om planet. Vad ser du, Erik? Helt borta, eller? Du ligger lite snett vid sidan av taxibanan. Ja, jag ser också någon som ligger lite snett vid taxibanan. Ja, alltså, vad har hänt, Vision? Jag fastnade i F10-kartan. Jag ser bara skötvinkeln av för asfalten. Kommer till B2. Hur fan kan det krascha i F10? Det kan krascha när som helst. DCS är ett förvånansvärt instabilt spel faktiskt. Kör du gå mot B2? Det är inte sant. Jag har aldrig varit med om det faktiskt. Puffen ligger mot B2. 5 mil. Kör du kvitterar. Jag ska se om jag kan gå ut. Jag ser dig där borta, men som sagt, vi agerar lite självständigt hittills i alla fall, så får vi se hur vi gör när vi börjar närma oss B4. Mm. Jag släpper ner nu här på, så nu ligger snyggt och prydligt på... Ja, vad ligger den på? Yes. 850. All vår jakt är i luften i alla fall. Vi har F4... I värsta fall får du väl ta ett nytt flygplan bara? Jo. Okay. Vi har SU-27-orna på väg från Gudara. Vi har F-15-plan och A-10 från Sochi och F-4 från Makeup. Och vi borde ha tillräckligt mycket täckning i området. Notera att det inte finns någonting som tar hand om luftvärnet dock. Utan där är vi helt utlämnade till our own devices. Fyra nolla till B2. Jag måste fan starta på 10-15 på QFE, 35 till B2. Yes. Notera att ändringen i QFE in kommer också göra att din höjdmätare inte blir tillförlitlig. Utan att då, vad du gör är ju att ställa in höjdmätaren efter förhållandena vid målet. Mm. Precis. Titta på den andra mätaren också. 1-2, Tanskaya, clear to taxi to runway 2-2.
Alltså ingen... nevermind. Jag tänker inte ge rekommendation till F-16 flighten och förlösa det ur och till. Ja, just nu så finns det ingen F-16 flight. Nej, men jag... Det finns en rotetvåa som väntar på en rotetta. Yes, vi får helt enkelt acceptera att det... Vi får helt enkelt acceptera att det blir, finns lite, händer lite mekaniska problem ibland. Du, nu gick jag in på F10, nu tror jag min kraschade också. Du skojar med mig. Nope. Är det här en ny F16-bugg? ja, kanske. Alltså, det låter... Ja, nu disconnectade du nu. Yes. Okej, okay, ja, F-16 jo. Flights får inte gå in på F-10. Ny regel. Ja, jag startar inte om datorn, så jag är i alla fall fortfarande inne här. 10 km i B2. Uppfattat. Men då vet vi att ni ska hålla er borta från F-10-kartan helt enkelt. Jag är uppenbarligen. Alltså, jag kan gå in på F-10-kartan utan problem. Jag ska testa det där lite senare. Och se hur det går... Det är absurt. Nej, det är open beta. Det är det i och för sig. 5 km till B2. Jag kramar marken. Jag ska slicka bergen här. Yes, jag ser dig. Topp. Ja, vi har kommit fram till att det är för närvarande brukande förbud på F10-kartan på för F16-piloter. Airfix, det hände samma sak som Airfix. Skulle gå in på F10-kartan och planera uppdraget lite. Precis, det som jag tänkte göra, ja. Okej, så det är 19 mil till målet brytpunkt 3. Eller inte till målet, men till brytpunkt 3 i alla fall. Samma här. Håll koll på bränsleslipsen också så att du vet ungefär hur mycket bränsle som förbrukas i din också. Det var ju väldigt solidariskt där. Ja, precis. Ja. Kanske inte köra mer än till 50% på INS alignment så vi kommer upp i väg någon gång. Okay. Fast vi har ju också den andra lilla fördelen i att beroende på hur det går för mig och Puffin så kan det vara så att det kan vara så att vi laddar om och så går vi mot luftvärnet sen eller hjälper till med tillfällig cap eller vad fan som helst. Vi får se helt enkelt. Men jag och Puffin är on mission i alla fall. Japp. Yep. Puffin ligger lite framför mig men det är helt okej. Så länge han håller sig till brytpunkterna och inte låter en bomb skjuta ner honom vid den här gången. Så. Nej, försöka undvika den här gången. Det är väldigt svårt att låta bomb att bli skjuta ner sig själv med en bombkapsel i och för sig, börjar jag kanske tillägga. Ja, det har jag också förstått. En av fördelarna med det så är att det är så pass öppet alltså att man kan hoppa in i en server. In igen. 16 mil till B3. Det är kanske en gång kaffepetter. Okej, vi börjar komma in på fiendemark. Slå över första brytaren på störaren till Erik. Så Erik, Kalle. Erik, Kalle, det är uppfattat. Kom ihåg vad den var, va? Jajamensan. Erik, Kalle. Och då ser du att det lyser motverkar på gröna panelen eller på i gul text ovanför Reflola panelen. Det står KBHKASL i gult gör det. Det är intressant. Men... Är du säker på att det står på Erik, Kalle då? Kolla en gång till. Erik, Kalle. Det kan vara så att jag tar emot radar vågor du och Kalle. Ja, låt den stå så i alla fall. Så får vi se vad som händer. Alltså störning är inte helt simulerat i DCS, men jag tycker om att göra
go through the motions, så att säga. Jag måste skaffa mig en trakier. De är väldigt trevliga att ha. Mm. Så, nu har jag radarkänning, men jag har också visuellt på 4 contrails. Vår klocka. Någon har visuellt på ett stort berg också. Ja. Oh ja. Yes, men... jag tror att det där borde vara vår flight av Sequoia som kommer in över bergen, så jag är inte orolig. Nej, jag var mer orolig för dig om du var head down. Låt det se ut som att du var på väg rakt in i berget. Jaha, du sitter och tittar på streamen, eller? Nej, F2-ar. Ah. Hur går det för Davis? Springfield 1-2, Springfield 1-1, förbindelsekontroll. Nu är jag tillbaka. Jag tror inte att ta en liten fas. Pass på när den allt låg nere. Nu ska vi se, jag är på väg in. Jag har fattat. Nej, men som jag sa att Lair fix medan du höll på att starta om. I värsta fall så kan ju jag och Puffin ta en vända till, liksom. Vi är snart 10 mil från målet. Så beroende på hur lång tid det här tar så kanske det är så att vi drar till någon, drar till Gudara eller till Makeup och landar, laddar om och sen så gör vi oss beredda och går på luftvärnet istället eller någonting. Ja, så det behöver ju inte påverka ert uppdrag, så det här är ju lite realistiskt, jag menar tekniska problem är vanligt. Ja, men liksom vi kan ju låtsas att era F-16-plan hade problem med snöstormen igår eller någonting sånt liksom. Navigationssystemet gick sönder när man gick in på det, på den elektroniska kartan. Det är för övrigt en väldigt kall dag, så contrails kommer synas väldigt tydligt idag. De kommer dyka upp. Power i motorerna då, man tror. Vad sa du? Med kraft i motorerna. Tätare först. Tio mil till B3. Bekräftat. Kör ni två helt separata flights, eller? Ja, jag har inte riktigt satt det där med roteflygningen. Nej, och jag har visuellt på honom i alla fall. Så jag har koll på vart han är någonstans. Bra. Men i och för sig, vi kan ju försöka samlas vid B3. Att när du når fram dit ska du ju alltid... Sakta ner lite, men vi får se hur det går. Mm. Jag ligger på 750 km/h nu ungefär. Det är ju jag också. Jag ligger på Mach 0,76. Mm. Så hittills fungerar det ju bra så länge vi har samband. Så. Vad vi vill undvika är att vi kommer in över målet precis olika. Men vi vill ju komma in samtidigt, nästan. Inte riktigt samtidigt, men i sekvens åtminstone, så att vi vet när vi släpper oss. Ja, det var träd. Jag tyckte... Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen. Då, vad sa du? Repetera. Jag ligger snett framför dig, eller hur? Ja, jag har dig visuellt. Du befinner dig i princip rakt i solen för min del, så jag undviker att titta på dig. Ja, men då förstår jag. Får vi se en riktigt snygg tagning över berget här nu, där du går upp och sen så rollar och så dyker. Sådana har jag gjort ett halvdussin av redan. Ja, men de har, inte när jag tittade. Så nu fick jag lite på bild också. Ska vi smeka kammerna lite snyggt. Jag hänger på Master Arms Discord, men medlem vete fan. Jag, alltså 37 är snarare
vi tycker om att flyga och ha kul. Men Master Arms är ett riktigt jäkla trevligt gäng faktiskt. Kan bara rekommendera dem för nya DCS-spelare. Jag ska, vid tillfälle ska jag flyga med Pocket eller Bankler eller någon där. Men det var lite strul där för dem också. Alltså man säger Interflight. 6 mil till B3. Kvitterar. 7 för mig, men jag ligger som sagt lite efter. Mm. Nej, men 37 började väl sin historia som att först var jag och Erik som gillade att flyga med varandra. Sen så hängde Vision på. Sen så skrev jag en Op for Red Flag-kampanj som var helt jäkla galen så här i efterhand. Det var liksom jättekonstiga uppdrag som höll samman av en ännu sämre story, vilket i princip var att vi var inbjudna som Opfor till Red Flag, vilket jag sedan dess har lärt mig inte händer. Men det var tillräckligt roligt för att vi skulle fortsätta med det. Och sen så skapade Airfix, Erik, en kampanj som hette Operation Surströmming. Och under den kampanjen så, jag vet inte riktigt hur det kom sig att vi valde ett namn, men vi gjorde det bara och så spikade vi oss vid 37:e stridsflygsdivisionen reserv, helt enkelt. Cesar Grön, för blixten slår ibland ner två gånger på samma ställe. Vilket sammanfattar väldigt väl vad det är vi sysslar med. Jag tycker den Red Flag-kampanjen var rätt bra övning. Alltså det var bra övningsuppdrag på basic-grejer. Ja, men det var ju det de var avsedda för också. Alla uppdrag hade en grej vi skulle öva på. Det var ju för att Vision hade precis hängt på oss då. Och då ville vi ju att han skulle få lite övning i Viggen-förfarande. Vi hade ju ett uppdrag för bombkapsel, en uppdrag för Maverick, en för bomber. Så som sagt, och vi snackade ju tidigare om att flyga mörkt. Och i det här uppdraget så fanns det ett uppdrag där det var verkligen Nevada var tok svart. När man hade lyft från basen såg man inte ett skit. Det var navigationsflygning. 3-5 till B3. 3-0 till B3. Det var Springfield 1-2 klar starta. Det var fullständigt tok svart. Vision flyger i backen direkt efter start. Så det är jag och Erik som ska slutföra uppdraget. Och Erik bär då lysbomber. Som han visserligen i teorin vet hur man ska använda, men jag har aldrig fått iväg lysbomber. Aldrig. Och Erik lyckas med det på andra försöket bara. Ja, jag fick iväg dem. Och under den här, och jag, när jag ser dem så får jag lite panik. Och tänker att herregud, nu måste jag anfalla målet med en gång. För han har fällt de här perfekt så att målet blir belyst. Jag ser målet och allt det där. 20 km i B3. Jag har 23 till B3. Och jag får iväg mina attackraketer som jag ställt i serie och inte enkel. Det går att avfyra attackraketerna en per kapsel så att man sparar in på dem. Men det visste inte jag då. Utan då trodde jag verkligen att attackraketerna var alla direkt. Jag får iväg dem och träffar målet. Sen så sticker vi hem och landar igen. Och det är fan med en av de bästa flygningar vi har haft. Utanför Vision, men för mig och Airfix så var den i alla fall klockren. Ja, det var lite episkt faktiskt. Men det var verkligen totalt mörker och sen så landa på basen igen. I vilket läge satte du på nav? Ja, den var färdigkalibrerad för länge sedan typ. Ja, okej. Men kan jag på 47 kan jag sätta den då? Ja, så länge det står align och ready så. 3 km till B3. Motverk är upplyst. Gott så. Då är din kapsel helt okej. Våra sur 27 år håller på att bearbeta våra mix 3 också så.
verkar som att vi har och F4:orna har börjat anfalla MiG-29:orna, så fiendens luftförsvar kommer inte bli mer upptagen än så här. Shuro går mot B4 och det är 13 mil dit typ. Puffin går mot B4, 13 mil ungefär också. Jag ökar till zon 2 i några sekunder. Gör inte det utan stanna på max mil så ska jag försöka få mer. Då, jag har boostat lite så att jag nu har bättre visual på dig. Toppen. Tänk på att vi kommer komma ut över slättland när vi kommit ut i bergen. Mm. Bränsle 80%. 70%. Aj då. Släckte du radarn igen? Släckt. Jag ska kolla hur vi har det med... Vi har Sukumi och Gudara som närmaste flygbaser. Om de ligger närmare än Makeup så att du vet om det sen. Okej. Okay. Viggen kan landa på båda de baserna. Toppen. 12 mil till B4. Faktum är att vi gör så här. Vi går mot Gudara när vi har fällt våra vapen. Okay. Vi gör helt enkelt så. Vi går mot Gudara och fyller på våra reserver. Eventuellt skaffa lite andra vapen. Värsta fall så fyller vi helt enkelt bara på tankarna och sticker hem därifrån, men jag tror att en mellanlandning kommer vara nödvändig om vi ligger på 70 redan nu. Mm. Jag ligger strax nedanför dig. Jag ska göra en liten S-sväng. Bör jag. Så, nu har jag dig väldigt visuellt här. Så man kan se dig då. Jag ligger nedanför dig. Så. Jag ser dig. Shuro släcker yttre belysning. Tio mil till B4 för Puffin. Det är fattat. A10:orna har satt igång också. Och F-15-planen ligger i ungefär samma höjd med oss. Luftläget för oss två är att F-15-planen ligger vår klockan 9 just nu. Väldigt långt bort, men så att de är i höjd att ingripa. Su-27-orna ligger rakt fram och engagerar fientliga MiG-25-or. F-4-orna... Vete fan vart de har tagit vägen. De ser inte just nu. Så, F4:orna låg bara betydligt mer norrut än väntat. Så, F4:orna ligger rakt fram norröver. Su-27:orna ligger rakt fram söderöver. Springfield 1-2, hold position. Jag får fortfarande in tornet här, så jag ska slå över till gruppkanalen och se vad jag kan få höra, liksom. Är du redo? Redo. Då kör vi. Bromsar på och full burn 3, 2. Var beredd att dyka ner från bergen, för vi ligger lite för högt nu. Ja, precis vad jag skulle ta och göra nu. 8 mil till B4. Du behöver inte göra det riktigt nu, men det kommer vara värt att göra det så fort vi kommer ut över slättlandet. Fattat. Vision Airborne. Sätter 2 direkt. Ja, vi kan gå ner. Jag lägger mig på... Så du har visuellt på contrails. 97-98%. Mm. Shuro går neråt. Jag kommer följa bergskammarna nu rakt mot B4, 6 mil.
Samma här, 6 mil, jag går neråt. Radarkänning klockan 12. Uppfattat. Se, jag har tappat bort dig visuellt. Jag fällde facklor. Men jag går mot tvåan, jag har kurs 155. Går lite mer vänster. Ja, där vi ska se, jag ska... Där. Jag går ut mot fälten här. Ja, där var du. Du ligger bakom mig nu, va? Det kanske gör, ja. Jag ligger lågt över bergen nu. Jag går ner i dalen här. Okej. Okay. Jag fällde fackla där. Jag radarkänning klockan 11. Radarkänning klockan 1. Fackla. Fan, jag ser. Du har mig. Vad ligger du på för höjd? 480 fot. Okej. 4 mil till B4. Uppfattat, 4 mil till B4. Jag tror att jag använder datalänken för att hitta dig. Ja då. Du är rätt snett framför mig någonstans. Jag tror det, jag ska se. Ja. Jag kan tyvärr inte titta allt för mycket. Är din klockan 7 ungefär tydligen? Ja, kommer ner lite. Jag kan... Ja, du ligger lite väl högt där. Nu ser jag dig, nu ser jag dig. 4 till B4. Uppfattat, kvitterans. Tackar en till. Nej, jag ser dig. Det är lugnt. Ja, jag ser inte dina facklor däremot, så jag misstänker att du inte får iväg några. Vad här fan hände nu då? Ja, jag struntar i det. Kanske råkade... Nu kom du iväg igen. Okej. Ja, jag får iväg mina i alla fall. Nu säger de inte käfflar, men det kanske är för att jag har på bypassläge. Ja, jag vet inte. Vi kan hålla till B4. 30 km i B4. Ja, då försvann du mot skogsbakgrunden igen. Till att din vapen väljer att stå på attack. Uppfattat. Vi byter inte till anflygning förrän vi är vid B5. Eller förlåt, jag går svag. Förlåt, eller vi byter till anflygning vid B4. Dalen här. Ja. Det är som en naturlig sväng vänster dalen här förbi en radiomast. De här bergskrönen. Ja. Jag packar. Kommer ner lite till, har det visuellt. Ja, jag kommer gå ner här. Se om du håller dig lite högre upp där ungefär tills jag kommer ikapp dig så... Ja visst, absolut, absolut, absolut. Nu är ju... Kom ihåg att du inte kan lita på höjdmätaren gällande... Nej. Jag sätter steerpoint 3 också. Lite mer vänster. Faktor igen. 15 km. Ja, jag har det visuellt. Men du kanske ska dra ner lite på hastigheten för att vi plockar väldigt mycket soppa. Ja då. Jag såg inte hur fort det gick. Vi går ner till runt 300. Eller 400. Kanske. Jag har redan tömt min centertank nämligen. Jag misstänker att min QFI inte är tillförlitlig bara, men vi får se hur det går med den saken. Ja, 90%. Det borde funka i alla fall. Mm. Det säger jag eftersom jag brukar generellt skita just vad är det för hastighet? 432, jag kan gå lite till 80. Så, nu ligger jag på 150, det verkar som egentligen så är det väl snarare närmare 100. Tackla igen. Ja, jag ser det, det är lugnt. Va? Blinkar passerar B4, 10 km till B5. Då är jag väl jag lägga ligger anfall. Typ 300 meter bakom nu, närmar mig. Bra. Du borde se mig nu om du tittar bakåt. Nähe, vad fanken. Fällning. Bomber iväg. Ja, jag kollar så. Jag litar varför på dig. Varför har min inte gått över till B5 för? Lite vänster, svagt vänster. Jag har visuellt på målet. Fan, jag stiger lite för högt nu, men... Mina bomber missade, men jag säger igen, mina bomber missade. Jag rundar den här. Nej, andra bomber träffade. Min slog inte över till B5 av någon anledning när jag kom dit. Vi får se vems bomber det var som gick iväg. Det kan vara, vi får se vems... Jag kan bekräfta att målet är
Ja, det var, ja, var mina som träffade. Ja, jag kom lite nära där, så jag var tvungen att öka avståndet lite. Vi går raka vägen mot går upp till 90%. Gudara, kurs 249 för 265. Vår höger. Kurs 249. Det vill säga rakt tillbaka mot bergen och så över dem igen, så får vi helt enkelt se. Går ner en bit. Det, om det finns någonting vi behöver bistå Vision och Airfix med. Kommer runt. Ska dumpa mina bombkapslar. Fick inte du iväg dem? Nej, jag fick inte iväg dem. Okej, då var det en bombkapsel för mig som träffade och en som inte gjorde det. Intressant nog. Du kan dumpa dina bombkapslar om du vill, men du kan behålla dem. Du kan behålla dem också. Det går liksom jämnt ut i det här laget. Kolla nu så jag inte ligger över dig, för jag... Ja. Där var du. Fråga till Mission Commander. Go ahead. Vi har en ganska lång sträcka till styrpunkt 3. Är det det som är mål? Brytpunkt 5 är målet. Men målet är omgivet av luftvärn. Så att brytpunkterna är avsedda för att styra in er mot själva målet. Målet är på brytpunkt 5. 82 miles. Ligger 249 tillbaka över bergen. Eller mot bergen. Bekräftat. Hur länge vi ska ligga lågt. Vi kommer köra pancake på Gudara. Jag har 50 bränsle kvar. Så vi drar helt enkelt till Gudara, laddar om och så får vi se om vi bidrar mer eller om vi bara tankar om helt enkelt. Tvåan. Ja. Jag tänker att vi dumpar centertanken. Jag uppfattat. Försvinner ingenstans bara så. Nej. F-15-planen ligger också över bergen, så de... Dumpat. Sen... Jora, F-15-planen ligger rakt fram. Det är de som kontrailar där. Och A-10-erna håller också på med sina roliga manövrar. E-3-an och tankplanen är också helt okej. Okay. Turkarna håller av lite mer på gasen. Ja, jag drar ner. En turk flög precis in i ett berg. Vet inte riktigt varför han gjorde det. Bra, vänner med. Jag märkte att vi tappade lite luftmotstånd. Fällde du dina BKs? Ja, de är fällda. De är nämligen på väg mot... mot målpunkten nu. Jag går ner lite grann. Oj då. De kommer inte riktigt ända fram dock. Nej. Jag bara släppte dem. Jep. Men de spred inte sin last, utan de är ju gjorda för att inte påverka en civilbefolkning negativt. Nej, just det. Så vidare, om de inte utlöser sig över målet så utlöses de inte alls. I alla fall vad vi säger i propagandan. Just det, 45% bränsle. Uppfattat, samma här. Bränslekoll, 11 800. Att gå mot 11 300. Men vi kommer klara oss fint till Gudara. Värsta fall Tsukumi, men Tsukumi kommer vi inte lämna. Därför att Tsukumi är neutral flygbas. Ja, okej. Okay. Och det brukar vara lite halvhaskigt med att försöka få bränsle från neutrala flygbaser. 90% igen. Ja, du ligger lite efter mig också. Mm.
När ni leder in era bomber sen så kommer ni... Kraftledning på toppen här. Så kommer ni kunna dra fördel av att ni kommer se bränder i området. Efter vårt anfall i alla fall. Men när du laddar på Gudara så får, landar på Gudara så får du ladda med vad du känner dig för. Så sticker vi upp okay. Och ser och letar efter taget så får det känns inte så jävla peppig med den här lasten direkt. Nej. Vi kan antingen gå och hjälpa A10-erna med konvojerna eller så kan vi gå mot huvudmålet igen. Lite beroende på vad vi behövs. Mm. Ja, men vi ser vad som behövs när vi kommer dit. Ligger stadigt på kurs 249. Ungefär. Gott så. Jag inser faktiskt att vi kommer att gå neutralitetsbrott här. Mm-hmm. Vi är på väg in i Jorgen och Jorgen är ju neutrala. Okej, okay, ingen grupp 101, 110, 19 000 flanking. Men... känns inte aktuellt för oss än. Nej. Ska nog fokusera på... Jo. Inte bara om det är någon som går mot oss. En massa gröna prickar på länken i alla fall. Vi har ingen waypoint på Gudara, eller hur, Shooter? Nej, det har vi inte. Utan det är lite spur of the moment som är tanke på vår bränslestatus. Jo. Jag går vänster i dalen här. Det har varit så här. Jag tycker om att F-16-piloterna har kul med infiltrationsflygningen. bara så att ni vet, ni behöver inte oroa er för eventuella kontakter därför att ni har en F-16-flight som flyger barcap i närheten. Men jag ser också någonting som kontrollerar väldigt nära F-15-planen och det verkar inte som F-15-planen bryser sådär jättemycket. Det var F-15 som flög barcap, eller? Ja, och de ligger... De ligger 150 meter, eller 150 kilometer. På höger. Ja. Ni behöver inte oroa er i alla fall. Jag säger till om ni behöver oroa er. Men det är lite lustigt att F-15-planen inte gett sig in i den fighten ännu. De har gjort. Där var du. Tjurer har visuellt på vänster. Georgiska kusten. Fattat. Som sagt, neutralitetsbrott. Men får Georgien att tåla. Jag menar, det är inte direkt så att... Det är inte direkt så att vi har ockuperat deras städer. Och parkeringen kryssar i deras hamn. Jag tror vi tar vänster om Bibergen. Jag ställer till fyran och så tar vi vänster i dalgången. Kan fackla där så. Jag ser det. Fyra. Copulated control, this is Enfield 1-1. We'll be passing through your airspace. Heading towards Gudara. Sorry about this. Thanks, bye. Turn around immediately or you will be fired upon. This is your final warning. Carbolary Tower, with exactly what do you propose you would fire us upon? We know for a fact that the Soviets took all your equipment when they left you. So, sorry about that, but we are... We have fine man pad. Oops. Toodaloo. Så är Springfield 1. Du ska inte förolämpa Georgierna mer än nödvändigt. De kanske har en manpad kvar där nere, vad vet jag. Jag gillar verkligen hur F-15-planen helt ignorerar uppenbara contrails precis i närheten av dem.
Ser du grupperna där på länken? Precis i våran färdväg. Ja, just det. Okej. Hoppas att någon gör någonting åt det. 35% på bränslet. Ungefär samma här. Nej, men vår överflygning blir extra känslig då Gudara är en del av de ryskstödda utbrytarrepublikerna, så jag misstänker att Georgina är inte alls glad över det här. Det är faktiskt en sak jag önskar simulerades bättre i DCS, neutrala nationer. Ja, samma här. Typ på civila airliners. Ja. Så man kan göra en, liksom en mer komplex situation. Ja, men dels så att du måste kolla vad du skjuter på, men också så att du måste kolla vilken del av gränsen du är på. Det går ju att simulera med att sätta hostile, men då kan ju fiendens flights dra nytta av det. Och det vill du ju inte heller. Nej, precis. Nu står mitt och tuggar. Ja, jag ser det. Du har fastnat i luften. Förhoppningsvis så kraschar du inte. Nej, jag flyger ganska högt över. Det borde inte vara något problem. Jag menade datorn i och för sig, men... Ja. Ja, det också. Faberos, det här är Georgien under det andra ryska inbördeskriget. Den sovjetiska fraktionen har varit inne och i princip ockuperat... Oops, det är Contrace där framme vid bergen. Yes. De har varit inne och ockuperat Georgien en vända. Vi sänkte en kryssare som de höll i Poti. Men i det här fallet så misstänker vi... Ska vi ta skott på dem eller? Har du läge? Alltså då måste vi... Eller kan vi låsa på dem så här? Det ni jag har tror klockan... inte det där är våra. Det ni har klockan 12 i F-15. Det ni har klockan 12 i F-15. Ja, det är våra. Så. Det är våra. Ja, vad bra. Hade ni skjutit ner F-15, då hade jag aldrig förlåtit er. Ja, nej, men det... Däremot, Contrails eran klockan 9 däremot. De är lite mera... Där. Vågade. Ja, då avvaktar vi fortsätter bara. De ser ju inte oss här nere. Puffin, hur går det med din dator? Vi får väl en luftshow. Min dator kraschar, eller DCS kraschar egentligen. Otur. Den svarar inte. Ja, den svarar inte. Det är lite intressant att den väljer att krascha nu, med tanke på att dels har vi fält BK, dels så har det funnits betydligt mer enheter på kartan än vad det gör just nu. Så det är lite underligt faktiskt. 426 kan dra mig lite grann. Ja, det är lugnt. Jag bara ville veta för jag försöker ansluta. Ja. Så jag inte passerar förbi. Ja. Jag ligger på 93-92%. Ja, vi slår in i kartan och joddlade där en sväng liksom så här. Men det har jag kunnat göra tidigare, men det verkar inte som tyckte om det heller på Viggen. Så vi har triggat någon bugg idag tror jag. Verkar som det. Alltså det finns ju också en möjlighet att jag har lagt in för många enheter, men det känns inte som det. Därför att vi har klarat uppdrag med betydligt fler enheter än det här. Och jag har varit väldigt försiktig med att lägga in för mycket enheter just på grund av vad som hände över Sochi. Då allting bara liksom... Har du visuellt på mig eller jag råkade glida om? Ska se. Ja, jag tror att DCS kommer att krascha här. Den kommer inte att svara. Jag har fattat. Jag följer daggången här. Ja, just det. Jag tror förresten jag vet varför F-15-planen inte engagerar. Det är en rätt fånig anledning också. Vad där har jag har inte satt dem på cap. Jag har satt dem på engage. Vid brytpunkt 4. Ja, där disconnectar du. Där... Ja, men jag tyckte du klarade dig bra i alla fall. Jag fick inte iväg bomberna, det var ju lite dumt. Jag vet inte vad som händer. Du överlevde anflygningen, du överlevde flygningen därifrån. Ja. Liksom. Men så kan man egentligen inte begära. Och sedan ska jag ta mig in mot Gudara.
och jag går vänster mot målpunkt 5. Vad säger du? Ballistik nu eller? Ska bara få in där. Jag vet inte om det är värt att hoppa in i ett nytt plan faktiskt. Okej, fullbrännare. Sätt dem i alla fall, kan vi se. Ja, du kan ju köra spectator. Utan problem. CCRP. Mm. Det går där i 53 km. Lenon 0. Jag tar 25 000, eller 22 000. Det ligger på 25% bränsle, så att, att återgå till Gudara var nog rätt val faktiskt. Har vi MiG 29 som låser eller? Ja. Okej, okay, jag ska se om jag vänta, kan... varför gör de det? Få igen. Här ska vi se. Jag har målet nästan i sikte, ska vi se. Ah, det är MiG 29 som går på A10-erna. Jag har målet. Okej, jag har ett av målen stort sett låst. GB12, vald. Jag tror faktiskt att F-15-planen är på väg att ingripa i den luftstriden nu, bara så ni vet det. Okej, vilka mål tar du? Men vad fan? Den som det låg... ja, vad fan hände där nu då? Ah, helvete, jävlar. Ja, jag också fick back. Har era datorer kraschat eller? Nej, men det är ju den här jävla kontroll. Det går ju inte att kontrollera, du vet, siktet. Rör man det så går den halv kilometer åt sidan. Ja, ah, alltså, jag förstår. Det är jättekänslig. Alltså har den inte varit tidigare? Fan, säg inte att det har varit sådär igen. F-15-planen verkar i alla fall vara på väg mot... Vi får se, det var... Eller så är de inte det, vad vet jag. Fan. Nej, den är inte soj. Det är kanske därför som den är jobb. Det kan det vara. Taste. Tack. Nej. TGP. Soj. Nu. Jag vet att jag fortfarande inte jävlar. Nej. Jag tar de högra då, så kan du ta de vänstra. Ja, jag vet inte. Jag har också... Jag har fullständigt tappat bort dem. De borde ligga er... Vektor, är det MiG 29 ni snackar om? Nej. Nej, nu är det mål, bombning. Ras. 1 minut 32 sekunder. Vi är något... Du skulle kunna köra Buddy Spike sen. Jag du får bomba först. Sen får du, jag är förberedd mig för Buddy Spike. Du menar att... Buddy Lace menar du? Ja, sorry. Viss skillnad. Vad är det som har passerat? Ja, det är du, ja, just det. Ja, jag går runt. Shooter går in för landning på Gudada. Vi har ingenting på länk i alla fall som är hotande. Eller på gasen. Jag ska se om jag inte kan få lite atollrobotar för hemfärden från Gudada. Så fan att jag tappar dem här så tog den vägen. Varför blir så känslig för? Den tycker inte om när du skriker på den. Nu är det mark... Markradar som låst. Ja, men vi är ganska högt där, fast vi inte är sjukt där. Det är en av dessa tre här. Mm. Det är ju mellan bubblorna ändå. Sure, det här är clear to land. Funkar det med fällning för dig? 12 sekunder. 7 sekunder. 6, 5, 4, 3, 2,
ett fällning. Jag satte ner på laser search track. Eller vad den heter. Jag tror den har hittat någonting kanske. Jag ser en bomb. Jag kanske inte ska titta på era bomber medan jag själv håller på och landar, inte ser jag nu. Fan. Jag miss. Har bomben detonerat den eller? Vad som har koll? Nej. Där fick jag den. God verkan i målet ser det ut som. Fäck. Fäck. Jag lägger mig i en svag högerkurva här. Verkar som jag får snacka med Godard om lite allt möjligt här. Kan jag se någon... Tjurstegen ner planet. Jag får nog lägga mig lite mer än en liten högerkurva, tror jag. Request repair. Copy. Ser ni inte att det brinner? Jag ser att det brinner där nere. På... Ja. Svårt att säga var, men ja, från till dig. Men... På vänster här. Nu ska vi se... Jag har den i såhär Boresight nu, så jag ser bara någonting, då kan jag... White Hot, vad 17 tog. Kör du reparera på Godarda? Vad fan? Där är ett hus till. Så. Vad är det har vi sett på dig? Jag har en till upplåst här. Ser du, försvinner målen under min nos. Jag 23 sekunder till fällning, 20 sekunder. Ja. Det är så dumt att jag inte kan med den här laser... Earthstrike eller vad den heter. Jag fick upp dem på waypointen där. Fällning, 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Pickle. Jag följer din bomb. Ja, jag har tror jag visuellt. Så kolla där. Om jag tar manuell låsning där då. Ja, bra. Jag har det finns en krater från en misslyckad bombträff också, så att ni vet om det. En A10 plockade en MiG-29 med kanonen. Det är bra. Bomben kommer missa. Den går inte in mot målet. Jag har. Yes. Det var tydligen desync igen då. Japp. Jag lovar explosionen på där att det var en träff. Jag kan bekräfta. Jag har låst upp och kan se. Yes, jag har fått ett reparerat flygplan på Godarda. Jag går ut åt sydväst, ungefär det är den riktningen vi kom ifrån för att
komma in och göra ett till anfall om det behövs. Jag ska se, fan, jag ska zooma här. Ser jag typ ingenting. Request refueling. Request rearming. Ja, jag har mina vingtankar är tomma så jag tömmer dem eller fäller dem. Så. Jag har 8,750 ungefär. Ja, jag har bara 7,100, men jag tror det ska klara sig. Jag såg en rökstrimma och trodde det var en Sam som var ute efter mig, men nu är det faktiskt en Sam som är ute efter mig. Mm-hmm. Nej, det är 29, det är 29. Ska vi se. Alltså det är ju något skumt med ja. Här, Får du ingen ordning på det? Nu ska vi se. Jo men kanske är det där för någonting. Jo men nu har jag. Jo, nu kom den tillbaka. Yes, jag tror min search hittar ju en din stråle där. Jag ska se. Zooma. Okej. Nej. Det var träd. Jag har en till tredje mål på gång. Bra. Dag är du som klarar att bomba, det är bra. Då är det bra för mig. Vad fan är jag? Men jag kan köra Borsite igen. Så. Där, så. Tio sekunder till fällning. Se om jag kan se. Picko. Jag vet att jag har inte kunnat se en karta idag. Det är det som är synd. Refueling complete. Ah, ja. Shit. Något låser på mig. Satan. Jävlar. Är det du? Ja, robot. Ja, jag träffade mål nummer 3 i alla fall. Manövrera med. Ja. Nej, fick han dig. Fan också. Det betyder sista bomben in för Airfix. Ja, ja. Rearming complete. Jag laddar med en attack, med någonting attack för att slå ut det sista målet om det skulle vara nödvändigt. Airfix. Defending surface air missile, defending. Defending. Bryt. Ja, jag tror du klarar den. Du klarar den. Men varför vaknar de till liv nu först? Därför att marginalerna är mindre än vad alltså det är lätt att glida in i deras räckvidd.
på den här. Ja, det, vi hade inget val. Vi hade inget val. Det går liksom inte att... Nej. Men det måste vara höjden. Jag tror vi tappar höjd kanske. Men vi... Ja. Men Erik, ja. Vill du att jag laddar en 2 robot 75 i händelse av att det behövs? Ja, gör det. Ska se, vad har jag för bränsle? 5900. Jag kanske kan gå runt och komma in igen. Gör det. Jag laddar robot 75 tung och förbereder för insats helt enkelt. Är det bara en kvar eller? En kvar. Det är bara en kvar. Och han har en bomb kvar också. Precis, du kan ta det här. Fan att jag gick under, det var inte bra. Ja, 50% motmedel kvar. Det är ju lätt nu i alla fall. Rearming complete. Ja, det var nära. Det ska bli intressant att se hur många robotar de fick i luften. Det var faktiskt bara var en, men det kan jag ha fel om. Ja, en mot oss var, tror jag. Men ja, det var något som exploderade när jag tittade nu bakom det för ett tag sedan, så jag tror att det nog igen, tror jag. Att jag hade ju alla bomber, jag var ju som en sugga. Ja. Jag tar emot och klickar på den där Jettison nu när man har gjort det en gång. Ja, jag gjorde det faktiskt, men det hjälpte inte. Men tar du bara den här sista och tar det hem, då är det ju ändå mission success. Tråkigt att Puffin inte... Ja, det är som det. Det är ingen fara. Vi vet att kartan är nåti-nåti nu för tiden, så att det är bara att köra ut den helt enkelt. Jag står på mic upp och har laddat på RB75 om det skulle behövas någonting också. Ja, bra. Du kan gå upp och gå mot målet om du känner för det, men jag startar från Gudara just nu med 75 tung. Jag startar från... Oh shit, förlåt. Jag bara varnar 75, men jag startar också. Alltså worst case scenario så är jag liksom Eriks eskort på vägen hem. Kan jag fälla tanken därför att den gick ju inte... Av någon anledning så kunde de inte fylla på bränsletanken på Godard, alltså. Jag vet att de inte kan göra det i alla fall, men... Så, vi bryter georgisk neutralitet och drar raka vägen mot brytpunkt 5 då, för egen del. Då får vi se hur det går för Airfix på sista anfallet. Ska jag hoppa över de andra punkterna och gå raka spåret på femman istället? Du kan gå raka spåret på trean. Det är 3 minuter till fällning. Därför att annars kommer du bara flyga rakt in i luftvärnet. Mm. Trean, uppfattat. Men det beror också lite på hur det går för F-16-planen också. Han är bara i singlar. Kör rakt mot 3. 5000 pounds. Du har ju Gudara som reservflygbas om du skulle behöva, men den är väldigt kort. Du har också Sochi om du skulle behöva. Vi får se vad vi hamnar på. Kör
24 mil till B3. Yes, jag har någonting liknande för mål 5. Men det är under förutsättning att mitt navigationssystem inte fullständigt havererat. Har vi fortfarande Overlord uppe? Overlord är fortfarande uppe. Overlord, in field, 1-1, request bogey dope. Vill komma dit fort. Ja, Overlord ligger på 251. Ja, nej, jag bara tänker så att vi har länken. 30 sekunder till fällning. Problemet är att jag aldrig har flytt en robot 75 förut, men jag flyger dit i alla fall. Får vi se vad vi kan göra. Det är rätt enkelt faktiskt. Okej. Okay. 10. Så länge du har bundit rätt knappar. Pickle. Shooter är i luften. Okej. Kom igen, hitta strålen, hitta lasern. Nej. Kom ihåg att du och jag inte nödvändigtvis ser dig hela sanningen, Vision. Ja, det är sant. Det är synd det där, varför har det blivit så dåligt för? Vet inte, det brukar inte vara det. Träff! Träff! Ja, det såg ut som en träff till och med. Sam, evading. Raka spåret hem, Erik. Nej, inte raka spåret hem. Då... 2-5-8 för Sochi. Den kursen tar dig också, borde också ta dig ut ur sambubblan. Ja, jag följer backtrackar här. Jag har i alla fall jag går upp för att möta upp det i alla fall. Det innebär att du kan återvända till basen, Puffin. Då gör jag det. Jag kommer antagligen göra det också så fort jag har mött upp med Airfix. Faktum är Airfix, just det, du klarar inte, du har inte det. Mötespunkt Airfix 269 för 186. Låt mig bara köra förbi de här bubblorna här. Gör så. Först. Rapportera in när du behöver ny kurs och lite beroende på bränslestatus givetvis också. Jag har full förståelse om du hellre vill gå och tanka på Sochi eller Godara. Men Godara kan vara knepigt att landa på. Det är en väldigt kort flygbas. Puffin går tillbaka till Mycop. Det är L-mål, eller hur? Det är bra det. Fantastiskt. Jag drar av på gasen och försöker vara lite bränsleekonomisk här. Det finns ju en tanker uppe annars. Ja, eller hur? Alltså han ligger betydligt närmare. Ja, bara att man ska klara av att lufttanka också. Ja, det är ju lätt. Alltså att vara lätt i den sortens manövrar är bara en nackdel. Är man tung, då är ens rörelser mycket långsammare. Jo, jag tänkte han är lätt så han tar sig nog till basen. Alltså F-16 har överraskat mig förut gällande bränsleekonomi, så... Ah, nu är vi förbi bubblorna här i alla fall. Mötespunkt 172 för 162. Vad sa du? 272. 272.
Då kan vi mötas borta vid varuhuset som vi scoutade förra uppdraget. Vi kan flyga hem tillsammans därifrån. Japp. Jag kommer antagligen ligga och kurva där i närheten, men det finns några A10 där, så det kanske finns lite markmål jag kan lägga några robotar på. Airfix har 4 markmål förstörda. Shooter har 2 markmål förstörda. Ja, det verkar som A10 är på väg tillbaka till Sochi. Jag ligger inte på rätt kurs alls. Jag ska på 3-2-1. Unknown player, unknown died. Ja, det kan vara intressant att se vad det var för någonting. Men min gissning är att det var någon av fienderna som dog av bränslebrist. Just det, Pia-flickan tyckte att din ryska var bättre än din norska. I have been trained by the FSB. Undrar om det är spelets högsta bergstopp till vänster om dig nu? Jag tror det är Elbrus, va? Det var en av de dalarna där. Det var där vi flög uppdrag 10 i surströmming. Just det. Där ligger mineralvattnet. Vad menar du med mineralvattnet? Mineralnivå du. Vad är ryska för vatten? Ah. Med nuvarande gas så har jag en timmas flygtid, så att det borde vara okej. Ingen panik. Jag ligger på 3900 pounds och det är 3300 pounds. Haffin, har du glömt någonting? Ja, jag håller på att försöka flyga runt. Jag har inget landningsställe ute. Nej, det var det jag hade tänkt att påminna dig om. Jag har inte tänkt att landa den här gången, för jag var alldeles för tajt på det hela. Så jag ska göra en sväng runt och sen kommer jag runt och tar den. Där fick din klockan 8, tror du var kanske
shooter där. Nej, det är det inte. Jag ligger för långt bort. Det är inte så att det är jag som kondenserar din klockan ett ungefär. Nej, klockan 12 så denna kondens jag har, det är klockan 12 från tanken. Och sen så A10:orna de kondenserar klockan 9. Jag gör så här, jag svänger mot dig helt enkelt och går för att möta dig. Då kan du ta flight lead. Mm. Måste vara du någon som ligger lågt som fan. Det är jag det. Jag håller på att stiga just nu. Reagan. Jag lägger in klockan 12 nu. Mm. Här ligger 40 miles bort. Jag har fattat. Master arm off, laser arm off. Där, nu ser jag någon, som kommer trailar rakt fram. Yes, det är jag. Min bränslestatus är 70%. Ja, jag ligger på, vad blir det, 3700 snart. Har vi något annat på Mycop? Ja, visuellt på din contrail. Bra landning! Tack. Jag tenderar att jag kommer lite för brant. Sjur har radarkänning klockan 1. Känns som att man ska landa på gräset först. Ja. Så länge allting är helt så spelar det ingen roll om du landat på gräset först. Ungefär så. Tror du känner sig som en jaktvigg här? Det är lustigt att jag inte får dig på länken. Svenskt stealthstål. Ja, det måste vara... Nej, men jag ser dig på radarn, men inte på länk. Så du kan ta oss för en hostile faktiskt. Vänta, vi ska se. Måste kolla här. Så att det... Hur går det när man inte med i NATO? Ja, jag får dig får IFF i alla fall. Fortsätt bara på din kurs så formerar jag upp helt enkelt. Jajamän, jag ligger på 450 knop, vilket borde vara typ nästan 900 km i timmen för din del. Okej, det kan vara lite väl fort, men vi får se hur det... Jag kan dra av gasen. Jag ligger på 26 000, så det är ganska högt också. Vi får se, jag kommer behålla max mil så fort som jag har anslutit. Det blir tajt det där, du. Ja, nu är du på länk. Det är din länk som är gnällig. Shooter, jag nöjer mig med att helt enkelt bara ligga bakom dig så. Jag kan gå ner i både fart och höjd. Jag känner bara att jag flyger onaturligt högt för en Viggen.
Jag går ner till... Du ligger på 21 nu, så jag går ner till 21. Varså. Wee. Jag är nere på ungefär, ja, lite över 850 kanske. Överfallet. Stänger av trackaren lite för att så här sent så behöver trackaren nästan göra mig lite yl emellanåt. Vi har tanken rakt fram om du vill göra ett försök, Erik. Ja, nej, jag hoppar det. A-10-erna är på väg tillbaka. F-15-planen ligger fortfarande på sin lilla väldigt intressanta patrull där. Det är intressant att de ligger på den perfekta barcapen och har inte ingripit mot någonting. Ah, på den här höjden så är militärfart 8,9. Tydligen. Mac 0,89. Ja. Jag ligger i Mac 0,86 så att... Bra, men då kommer jag upp här då. Tankplanet kallar dig. Ska jag bara sakta ner lite. Ja, för något annat i alla fall stängt av. Jag kliver ur. Jag lyssnar fortfarande. Du kan ju hoppa till spectators om du vill och berätta för oss vad vi har. Ja, nu, ja jag ska ta och göra en annan sak så att det är... Jag kan också göra en sån. Jag försöker bara sakta ner så att jag... Jag såg bara att du fällde en fackla när du var längst upp där. Bra sätt att hålla ögonen på dig. Ja, du får komma lite närmare. Alltså, jag har ju min lilla tv-kamera här. Då. Det är fart. Oopsie daisy. Fasen, har jag fått... Nej. Fått vadå? Jag bara undrar, för farten sjönk trots att jag gasade på, men... Här.
Jag går upp till 009 igen då. Gör så. Jag försöker krypa mig fram helt enkelt. Ja, jag höll ju på där så jag såg inte att jag hade fart. Chemtrails, biaflickan. Chemtrails! Vet ni vad det absolut roligaste med chemtrails-teorin är? Säg. Att när den först dök upp, då var den teorin faktiskt om något gott som staten gjorde. Teorin var inte det här är kemikalier som håller på och gör befolkningen dumma i huvudet och små before allt sånt där. Nej, det handlade om att även chemtrails, det var kemikalier som man släppte ut för att täta ozonlagren. Det var liksom bara okej, ni gör en teori, ni gör liksom en konspirationsteori om att staten gör någonting bra. Någonting gott, ja. No. Och liksom bara, okej? Okay. Ja, det är lite svårt att köpa det. Ja, det var uppenbarligen någon bara som, ja, vi kan ju inte sitta här och säga att staten är bra. Vi säger att det är järnpropaganda istället. Mm. Sen så finns ju den där fantastiska XKCD som skämtar om att man ska spela ut konspirationsfreaken mot varandra. Så att när någon säger att ja, men jättebränsle kan inte smälta stålbalkar, då svarar man ja, fast planen var ju fyllda med chemtrails också. Vem vet vilka temperaturer den saken brinner i? Precis. Det kan de inte argumentera emot. Jag går ut med riktning mot basen här. Vilken det nu blir. Jag tror att jag vill tappa lite höjd faktiskt. Det finns kreativa sätt att tappa höjd. Ja, det blev inga gruppfoton då med Viggen och F-16 information. Jo då, har jag fixat också. Ja, men han har inte legat så nära än. Ja, visst. Jo. Jag har fått fina bilder. Jag har legat tillräckligt nära för att kunna låsa robot 75 på dig. Ja, men du har ju legat långt bak. Du ska ju ligga så jag kan se det ovanför min vinge. Ja, jag har visuellt på basen i alla fall. Också. Jag märks att luften är tjockare här. Nu är jag uppe på 5200 pounds per hour. Bränsle 50%.
Var det oscillationer nu igen? Ja. Jag tror det kanske är någon jädra overspeed eller något. Vi har precis fått beskedet att de sovjetiska trupperna i omkapitulerar. Vi säger igen, de sovjetiska trupperna i omkapitulerar. Yay. Vi vann. Shurl gör brytning in på mig. EO landing configuration. Ser inte bra ut det där. Nej. Menar ni Eriks dödsdykning ner mot basen? Mera vad FCS:en håller på med. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen, välkommen. Kör du gå in för landning? I händelse att det står en väldigt segerrik ryss med en manpad. Varför det ska Erik visa att han kan bäst. Stänger av. Vilket håll kommer in ifrån? 22 eller andra hållet? Där andra hållet. Alltså jag håller ju redan på att landa så. Ja, jo, men det kan ju vara bra för mig att hålla mig ifrån det hållet. Bana 04. Yes, då kommer jag in bana 04 också. Ja, jag ser dig. Wind factor, what's simply not factored in? A wind direction was not. Jag fick på final. Jag fattar att Shurur kommer bara av banan och har några sekunder. Shurur av banan. Hej Vision. Förlåt, hej Airfix, jag börjar bli trött. Stänger ner planet. Högkvarteret kommer bli besvikna. Hur då då? 37 har överlevt ytterligare ett... en kampanj.